Tjena! Nej, men idag gör jag en samarbetsvideo med Splay, Splay Gaming, och i höst har vi arbetat på en tidning, jajamän. På en tidning som kommer heta... Fan. På en tidning som heter Splay Gaming, och den kommer innehålla bland annat profiler som Donald Trump, Hillary Clinton... Nej, men den kommer innehålla youtubers som El Chili till exempel, Olle Games, Bamster, Ante Valle och några till. Så att om ni vill läsa om... Jag är förresten också, men det sa jag inte, men... Och tidningen handlar om oss youtubers och spel generellt, som ja, FIFA är med bland annat, och där jag snackar lite om vad jag tycker om The Journey, varför FIFA är bättre än PES. Och tidningen kommer komma den 29 november, och du kommer kunna köpa den på bland annat Pressbyrån, ICA, 7-Eleven, Konsum. Ja, sådana butiker, jag tror ni vet vad jag menar. Och ni som tänker köpa tidningen, när ni väl har köpt den, går ni in på Instagram, tar en bild, hashtaggar SplayGamingNews och taggar Ossard. Ja, men det har varit allt för den här videon, och jag laddade upp en video igår och kommer ladda upp en video imorgon. Så att, kolla in dem, så att... Kan ni även köpa tidningen? Så, ha det!